Magnus Sjöbrink, du har ju en ny roll den här säsongen. Kan du beskriva den för de som inte vet? Ja, det är så att jag är lagkapten, eller i alla fall vice lagkapten kan jag säga, innan Jesper Adolfsson kommer tillbaka. Så att, ja, lagkapten för tillfället. Mm. Du är ju fortfarande en av de yngsta i laget. Hur tar du dig an lagkaptensrollen och lyssnar de på dig? Ja, det tycker jag väl att de gör faktiskt. Nej, men det är väl, handlar väl inte bara om att prata liksom, utan det handlar väl om att visa lite. Ja, men attityd kanske på matcher och sånt där och ja, gå i bräschen lite kanske. Mm. Du tog ju studenten innan sommaren. Hur ser livet utanför handbollen ut nu? Ja, jag håller på att plugga för tillfället lite på högskolan. Så det blir lite plugg och mycket träning och så. Mm. Och du har ju bott i Halmstad nu under 3 säsonger, inne på din 4:e. Mm. Vad är det bästa med Halmstad som stad tycker du? Oj, det finns mycket bra saker, men sommaren är ju fin här, där ni. Så det är väl det jag får säga. Mm. Ni har ju inlett säsongen lite knackigt. Hur ska ni vända den här negativa trenden nu? Ja, det är klart att vi hade velat ha någon seger där. Men många matcher kvar, så ja, kämpa på och liksom visa, kriga lite mer kanske tycker jag. Men många matcher kvar, så det finns mycket att vinna. Mm. Tack så mycket. Tack.